Norrlänningen Håkan Buske är en av Wallenbergsfärens tyngsta makthavare. Efter nära 10 år i toppen för Saab klev han in som vd för FAM, familjen Wallenbergs förvaltningsbolag med innehav som SKF och Stora Enso. Buske är en hästintresserad doer som sover 4 timmar per natt och som gärna skämtar om sin vikt. Släta ut dubbelhakan. Det är mycket skämt om vikten här. Ja, det är det. Det är viktigt. Varför? Hur kommer det sig att du skämtar om din vikt? Ja, men det är alltid så. Jag är ju ingen liten person på det sättet. Jag är liksom, släkten har varit skogsarbetare och allting sånt där. Så man är väl på något sätt, jag ska inte säga framavlad när man håller på med hästar, men lite åt det hållet. Men det är ganska roligt att skämta om det. Ja, blir det avslappnad stämning? Ja, lite så. Ja. Okej. Jag läste faktiskt att du skulle ju, när du var Saab-chef, så skulle du få vara med och flyga ett JAS-plan. Men då behövde du gå ner i vikt. Det gjorde jag då. 22 kilo på en månad. Va? Hur gjorde du då? Det hade bara sluta äta. Och du kunde ändå jobba och fungera? Ja, vi är alla olika, vilket är tur tycker jag. Ska vi börja den här intervjun? Ja, vi kör på. Ja. Håkan Buske, du är ju åtminstone numera lite grann av en dold makthavare. Så jag tänkte att vi skulle börja lite från början med ett foto. Du får gärna hålla den här bilden på dig själv. Hur gammal är du där? Jag tror att jag precis har fyllt 15 och slutar i grundskolan igen. Ja, och du gick ut med ett toppbetyg har jag förstått. Nej, jag var absolut en av de sämsta i skolan. Jag hade svårt att sitta still. Jag tyckte det var mycket roligare med ishockey och slalom och allting annat. Ja. Jag hade en bror däremot som var superduktig i skolan. Blev du jämförd med honom? Ja, det är klart man blir. Speciellt under den tiden. Det här är ju liksom 70-talet vi pratar om. Det var annorlunda då som man var medveten om. Vad tänker du på? Vad var annorlunda? Nej, men jag tror att det var ju en tid i Sverige där vi fortfarande byggde Sverige utifrån ett väldigt fattigt perspektiv som man var medveten om. Och det här med att utbilda sig, det var inte alla som fick möjlighet att göra det. Men, och då blev det naturligtvis väldigt mycket förhoppningar runt omkring att man skulle klara att utbilda sig och så vidare. Kommer man då ut med dåliga betyg så är det inte så speciellt bra. Men jag hade andra kunskaper just då. Jag var väldigt tekniskt orienterad. Jag fick min första moped när jag var 7-8 år. Sen fick jag ordning på bilar med. Jag lärde mig att svetsa och så vidare. Och så hade ju pappa och mamma ett litet företag så det var jag alltid med. Så jag jobbade hårt. Jobbade extra på helgerna och lyssnade på hur det var liksom, att göra affärer. Men jag trodde inte jag hade någon större kunskap i matte och fysik och såna grejer. Och det här, nu pratar vi om Örnsköldsvik. Ja, det var Örnsköldsvik och det var på väg att flytta till Sundsvall. Jättemetropol tyckte man då. Ja. Det var en liten krokig väg för dig, men sen så började du ändå på Chalmers. Ja, det var så här att när jag väl då kom in på gymnasiet, min mamma tjatade in mig på 4-årig teknisk. Och då skulle man ju då göra ett prov på matten och då satt för första gången min pappa med mig 2 timmar innan det här provet och jag var livrädd, jag kommer ju gå fanders. Och lärde mig likhetstecken. Du kan ju tänka att jag var 9 år i skolan och inte riktigt fattade egentligen vad det betydde. Oj. Och så gjorde vi det här provet och så fick vi tillbaka. Då visade det sig att jag hade nästan alla rätt. Så det visade sig att det är jättelätt för matte. Vilket jag har gått ett helt liv i alla fall. När du väl förstod vad likhetstecknet var då? Ja, men så kom jag in på teknisk högskola och så bytte jag till Chalmers. Och så gick jag ut mycket tidigare och så lissade jag. Så att jag... Vad tänkte du då om din framtid? Vad ville du göra då? Nej, men jag hade liksom inga större förhoppningar på att jag skulle ha någon karriär eller någonting. Men jag är uppfostrad med att man ska alltid göra så gott man kan och man ska jobba hårt. Jag har faktiskt aldrig haft någon tanke på att jag ska göra någon karriär, det tror inte folk. Det bara... Och jag har aldrig sökt ett jobb i hela mitt liv. Men det har varit så jag har försökt göra så gott jag kan. Så att det är väl en ganska osäker kille kan jag säga det där. Kan du föreställa dig hur han kände även idag? Ja, det kan jag säga, det lever med mig hela tiden. I vilka situationer? Nej, men jag har en enorm jag ska inte säga ångest, men jag har liksom det här. Krav kanske? Ja, men också det här att
jag vet hur det känns om man inte klarar om någonting då, eller 9 år i skolan. Det är klart att det var väl inget roligt att inte kunna något. Och det har väl följt med mig på ett positivt sätt, för jag tror att det inte är fel att ha lite prestationsångest. Om man vänder det till något positivt, då kanske man planerar och gör saker för att verkligen att det ska bli bra. Vi ska ta ett rejält hopp i tiden till 2020. Då utsågs du till vd för FAM, familjen Wallenbergs ägarbolag. Kan man säga att FAM är Investors lillebror? Så kan man nog säga. Det är då det 100% ägda bolaget av stiftelserna via Wallenberg Invest. Vi gör ungefär samma sak, vi är lite mindre. Vi förvaltar, man tar ett värde någonstans upp mot 100 miljarder. 3 börsnoterade bolag, 3 samägda, totalt sett 20 bolag. Och den absolut viktigaste, det är ju att vi ska utveckla de här bolagen så att de är konkurrenskraftiga. Och på så sätt ha en tillväxt, en avkastning. Och den här avkastningen, direktavkastningen, går ju till stiftelserna som delas ut då. Så det är vår huvuduppgift. Precis, och där går, alltså, det är väl 80% av era utdelningar som går till forskning och utbildning. Och kan du bara ge oss så att vi förstår bakgrunden till det? Varför är det så? Nej, men det här var ju en tid när André Oskar Wallenberg startade det här 1856 och hans son Knut med sin fru Alice. De hade inga barn och då på 1910-talet så bestämde de sig, istället för att alla släktingar ska få det här, så valde man att göra det i en stiftelse som skulle vara landsgänglig. Och då får man ju komma ihåg hur Sverige var då. Vilket betyder till nytta för Sverige, Sverige och mänskligheten. Och det var väl också en anda med Alfred Nobel på den här tiden, att man skulle göra någonting för samhället, om man nu hade lyckats vara duktig entreprenör som de var och tjänat fantastiskt mycket pengar. Och det här har ju varit avgörande för Sveriges utveckling, från att vi då var otroligt fattiga, det ska man vara medveten om, till att en sån här stor grupp av företag, att utdelningarna går in i de här stiftelserna som är allmännyttiga, som sen då delas ut till forskning, som öppen forskning och utbildning. Vi lever i en tid när forskning och vetenskap misstänkliggörs på många håll. Jag tänker inte bara på USA där hälsoministern är vaccinskeptiker. Också här i Sverige har ju forskare blivit anklagade för att driva politiska agendor och klimatförändringarna som är helt vetenskapligt belagt anses ha politiska förtecken. Alltså, vad tänker du om sånt? Nej, men jag tror någonstans måste vi ha någon referensram och bra forskning, verifierad forskning, bra forskningsmetoder. Och att man kan verifiera sin forskning, den är helt avgörande för, tror jag, att utveckla ett samhälle där vi kan lita på varandra. Och det är väldigt, väldigt olyckligt att vi har kommit dit här. Sen gäller att man ska kunna verifiera sin forskning. Vi måste också vara medvetna om att verifierad forskning kan också vara paradigmskiften, att vi hittar nya sätt som vi trodde var bra, som vi verifierade. Men att hela tiden ha den tron på att vi har de här metoderna som man kan verifiera, så att man kan göra. Men tror man inte på den här grundläggande forskningsmetoden och verifieringen, då tror jag vi är väldigt illa ute som samhälle. Jag vet inte vad vi ska jämföras med då. Vad skiljer oss då från någonting annat? Ett nytt år står alldeles strax för dörren. Och om du skulle göra en spaning in mot 2026, hur kommer det här nya året bli för dina portföljbolag? Ja, men man kan väl säga så här att vi tror ju inte att vi kommer att få någon större medvind nästa år. Det finns vissa tecken på att det kanske ljusnar någonstans. Tillväxten menar du? Tillväxt överhuvudtaget. Det säger de ju nu, regeringen. Ja, regeringen, men då ska man ju veta att många av våra bolag, är stora i Sverige, men de flesta bolagen har ju sin största verksamhet på export eller verksamhet i andra delar av världen. Och där ser vi väl inte att det förändras speciellt mycket. Sen är det ju viktigt att det kommer igång i Sverige också, utifrån att vi oftast har vår bas i Sverige. Vad vi förbereder och vad vi har gjort de senaste åren, det är att ganska drastiskt förbättra vår effektivitet i bolagen. För vi ser ju också konkurrensen från Kina ökar. Nu när vi i Europa fått 15% tullar, jag vet att man kan tycka synd om Kanada och Mexiko, men det är ungefär 4% i tullar. Så blir ju då, med det här handelskriget mellan USA och Kina, så flödar ju varor in till Europa. Och där har vi ungefär 50% av vår totala försäljning i våra bolag.
Så det, och med den effektivitetsproblemen som Europa har, så det finns bara en lösning för oss. Vi kan försöka skrika om att det inte är fair competition eller vad det nu är. Va? Men det hjälper ju inte. Vi måste ju sälja varje dag, vi måste lyckas varje dag. Så därför gör vi enorma förändringar i våra bolag för att öka konkurrens. Vi minskar administrativa kostnader. Vi ökar automatiseringsgraden med AI och allting annat i våra bolag. Och vad vi inte minskar då för att öka, för syvende och sist om någon ska köpa någonting av våra bolag så gör man ju det för att han är mer konkurrenskraftig att köpa från våra bolag än någon annan. Så innovation, kundnärhet och effektivitet är det vi fokuserar på. För vi måste också vara bättre än våra konkurrenter i Europa om vi ska lyckas. Men det är en helt ny situation och vi ska nog inte räkna med att vi får några snabba murar eller någonting sånt här mot Kina som nu flödar in saker i Europa för att de inte kan sälja det i USA, utan vi måste bli bättre. Hur motigt känns det? Nej, men det är ju så här att det känns väl tufft ska jag vilja säga, men motigt ska jag inte vilja säga att det är. Vi har ju, tycker jag, en väldigt bra förmåga generellt sett svenska företag att ta tag i problemen. Vi har runt om i världen, tror jag, vi med vårt ledarskap och vår förståelse så agerar vi nog ganska snabbt. Sen är det så hela tiden, man måste vara bättre än sina konkurrenter, det är det går ut på. Men det är en ganska svår tid kan man säga. Det är en väldigt svår tid är det. Och en väldigt oförutsägbar tid. Tidigare kunde man ju på något sätt i alla fall ha någon idé hur nästa år ska se ut eller de kommande åren. Det enda man vet är att man inte vet idag. Så det känns svårare att förutse? Ja, verkligen. Och då blir det ju också så här att man håller ju lite tillbaks investeringar. Man måste veta lite mer långsiktigt. Men det är också så att man måste bli bättre på att utnyttja de investeringar man redan har då. Du, när det gäller Stora Enso så kommer det ju en stor förändring. Va? Ja. Man ska knoppa av då skogsdelen. Yes. Och ett nytt företag ska listas på Stockholmsbörsen. Varför gör man det här? 2 saker. Det ena är det att vi ser att värdet för aktieägarna, och vi är ju huvudägare tillsammans med finska staten via Solidium, att vi har inte haft en bra utveckling på börsen. Man tittar vår skogsvärdet i Sverige ungefär lika mycket som hela bolaget är värt. Det vill säga att industridelen inte värderas nästan till någonting, och det är ju fel. Så att den här splitten i sig ska då synliggöra värden. Men vi tror också att det kommer att bli mycket bättre fokus både på den återstående verksamheten, förpackningsdelen, att ge ytterligare möjligheter till att förbättra effektiviteten och sen bli världsledande på att förvalta skogen. Okej, så Stora Enso, en av världens största privata skogsägare, ska inte äga skog längre? Nej, men de som äger Stora Enso idag kommer att få äga skogen. Men vad ska det andra företaget heta? Lilla Enso? Nej, vi håller på med det kommer nog att vara väldigt knutet till någonting som hänger ihop med Bergslagen, tror jag. Jaha. Okay. Vi kommer tillbaka till det. Ni kommer tillbaka till det. Huvudkontoret ska vara i Falun. Ja. Och nu, som du sa, det har ju varit trögt. Det är väl också en konjunkturfråga med skogen. Ja. Men med den här avknoppningen, det nya bolaget då, hur mycket bättre kommer det gå? Nej, men jag tror dels är det ju en frågeställning att mer effektivt kunna förvalta skogen. Sen ska man veta det ju att sen Rysslands invasion i Ukraina så har ju virkespriserna gått upp i och med att införseln av virke från Ryssland, framförallt till Finland, har ju stoppats. Så att virkespriserna är väldigt hög, så att vår industri är väldigt pressad, men priserna är på väg ner. Men det gäller att vi måste bli mer innovativ, utnyttja skogen på ett bättre sätt, mer hållbart, bruka den mer hållbart och även göra bättre produkter. Det är så sätt jag tror att den här industrin kommer att kunna överleva. Vi är väldigt duktiga på det, framförallt i Sverige när det gäller träforskning och annat, så jag tror att vi har goda förutsättningar. Men det gäller att vara väldigt fokuserad på det här. 2010 blev du vd för Saab. Det var ju under en helt annan tid. Det känns som väldigt lång tid sedan. Kan du ge oss en bild av vilket samhälle du blev vd för Saab? Nej, men det var ju en tid då vi, och det säger Försvarsmakten också, där man hade tagit en strategisk timeout. Det var väl en bild av att Sverige inte behövde ha någon större försvarsförmåga. Vi hade en statsminister som kallade försvaret särintresse. Ja,
Du får fråga exakt vad han menar med det, men det hjälpte ju inte. Fredrik Reinfeldt, okej. Men så här då, och vi skulle då hjälpa till i konflikter utomlands. Så det var så man tänkte. Problemet då för Saab var ju det att vår hemmamarknad, som var vår största marknad då, inte direkt kunde lägga större beställningar. Men vi också hade ett stort behov att följa med tekniken. Så vi stod i ett val 2010 när jag började. Ska man göra om Saab bara till en support- och serviceverksamhet i befintlig installerad bas? Eller ska vi satsa egna pengar på att förnya våra produkter och göra dem till världsklass? Och den kunskapen fanns i Saab. Men ekonomin fanns inte riktigt. Men vi valde att göra det ändå. Och det andra alternativet? Ja, alltså. Att verkligen. Så vi förnyade alla våra produkter. Ny fighter, ny trainer med Boeing, ny radar och Carl Gustaf och allt vad det var. Satsade otroligt mycket pengar. Men det byggde ju på att vi skulle lyckas internationellt. Och det hade vi turen att göra då. Handen på hjärtat, hade det inte varit lite roligare att vara vd för Saab idag? Tror jag inte. Tror du inte? Nej, alltså jag tror att jag hade jag tror att det är nog roligt att vara det idag också. Jag känner ju Mikael väldigt väl. Nu vill ju alla ha Saabs produkter. Ja, men jag tyckte vi hade en bra utveckling under min tid också. Vi lyckades fantastiskt bra. Vi sålde Gripen till Brasilien. Vi sålde radarspaningsflygplanen till UAE. Vi lyckades skapa en stor marknad i Indien, vilket vi inte hade. Men Sverige? Nej, men det var som det var då. Men man ska ju också veta det att man exporterar militär utrustning från Sverige. Enda gången man får tillåtelse att göra det är om det stärker svensk försvarsförmåga. Och genom att vi var lyckosamma att lyckas internationellt, även i USA och andra ställen som växte, så skapar vi faktiskt en förmåga som vi har nytta av idag med nya produkter och annat. Men det betalades av de affärer vi gjorde internationellt. Svensk försvarsexport totalt sett, alltså Saab, Bofors och Hägglunds får man säga då framförallt, har ju nästan fördubblats på 2 år. Vad betyder det här för svensk konkurrenskraft? Jag tror man ska vara medveten om att om man tittar på vad vi kan göra inom svensk försvarsindustri så är det bara ett fåtal länder i världen som klarar av det. Att bygga en fighter av den världskapaciteten som vi kan, eller ubåtar, det finns kanske 3-4 länder i världen som klarar av det. Det säger någonting om svensk entreprenörkraft, det säger någonting om svensk ingenjörskunskap och det säger någonting hur vi kan få ihop de här systemen. Och det här spiller ju naturligtvis över på annan industri och det finns ju utredningar som är gjorda på det. Det finns andra exempel naturligtvis i Sverige också som är teknikdrivande. Ericsson är ett sådant företag. Men just det här med att kunna göra de här svåra och kvalificerade systemen, det är inte många som kan göra. Påverkar vår tillväxt? Det gör det. Speciellt nu då, kanske när det finns ett stort behov. Men det påverkar framförallt också vår säkerhet. För jag tror den är en del av vår möjlighet att se tillväxt. Det vill säga att människors hopp på att man tror att man lever i en säker värld. Så jag tror det bidrar Saab och svensk försvarsindustri väldigt mycket till Europa, NATO och världen idag. Men samtidigt så är det här av så sorglig anledning att vi lever i en osäkrare värld och den fullskaliga invasionen av Ukraina. Vad tänker du om det? Nej, men det är ju, vi verkar ju inte ha något minne i världen på det sättet att vi vem hade trott att det skulle bli krig mitt i Europa? Nu ska man vara medveten att det här kriget startades faktiskt 2014 och då reagerade inte västvärlden speciellt mycket. Och det finns krig på andra ställen i världen. Och det finns en polarisering i världen idag som är... Nej, det är sorgligt. Sen tror jag en annan sak man ska ha med sig, den här globaliseringen som vi hade stor nytta av, den kommer inte alla till gang. Mycket av den här ska man säga då, missnöjet har yttrats då i vissa extrema partier runt omkring för att alla fick inte del av kakan. Du tänker på Trumps framgångar? Ja, kanske? Det finns även i Europa och andra ställen där man har sett totalt sett kanske landet har tjänat på att i en globalisering, men alla har inte fått del av det. Och det där tror jag man ska ha med sig generellt när det gäller utveckling och när det gäller tillväxt, att man måste ha en tanke på att det också regnar på alla. Du, jag har plöjt tidigare intervjuer med dig och fått känslan av att du anser att vi svenskar är lite bortskämda.
att vi tar framgång för given för att vi har haft många år av ständigt ökad tillväxt och att vi har fått det bättre och bättre och sådär. Stämmer det här? Om vi säger att vi är bortskämda eller inte, men att vi definitivt tar mycket för givet. Jag som haft förmånen att vara ute och rest otroligt mycket under mina år, nästan i 40 år och framförallt under Saab-tiden och även nu. Man reflekterar ju över att 99,8% av världens befolkning bor ju inte i Sverige. Och vi har den här materiella och förhoppningsvis sociala utvecklingen som vi har haft i det här landet. Men det är ju inget självspelande piano. 53% av Sveriges BNP bygger på att vi kan exportera saker och ting. Och det är ju konkurrenskraft varje dag. Sen har vi ungefär mellan 75-80% av Sveriges BNP bygger på att vi har företagande i Sverige. Och allting bygger ju på att vi är bättre och att vi klarar av saker och ting jämfört med internationell konkurrens. Och det tror jag vi glömmer bort lite grann. Kan det vara så att oavbruten framgång är skadlig? Det finns ju ett grekiskt uttryck för det jag har lärt mig, att om man ger en människa 20 år av oavbruten framgång så har man förstört den människan. Men vi ska ju inte, vi är duktiga i Sverige, vi är strävsamma och så vidare. Men jag tror så här rent generellt så tror jag att vi måste veta varför vi är lyckosamma. Det bygger på innovation, det bygger på att vi jobbar, det bygger också att vi håller ihop landet något så när. Om man tar parterna på arbetsmarknaden till exempel. Men konkurrensen där ute är ju inte vid en konstant nivå. Den blir ju bara tuffare och tuffare och tuffare. Och då måste vi säkerställa att vi är bättre än våra konkurrenter. Vi har ju ett riksdagsval om mindre än ett år. Vilka frågor skulle du vilja att politikerna lyfter som handlar om de här sakerna? Nej, men jag tycker vi ska prata mer om hur konkurrenskraft, och då tänker man oftast företagen. Men jag tror att vi måste tänka på Sverige utifrån ett totalperspektiv. Vi är ändå ett ganska litet land och vi måste totalt sett titta på hur kan vi bli bättre i alla led om vi vill också få ett bättre liv. Nu menar inte jag det att alla ska jobba så att de svimmar, det är inte det jag är ute efter. Men vi måste tänka igenom vad har vi dels i företagen, hur är vi innovativa, har vi rätt produkter, vi är jätteduktiga på innovationer i Sverige, hur får vi ut dem i världen. Hur låter den valparollen? Att vi kan sitta här idag, att vi har fri sjukvård, att man kan faktiskt utbilda sig. Det är väldigt få länder i världen där universitet är gratis. Jag menar när man ska ut och säger, jag är jättestolt över det. Sjukvården är lika för alla och så vidare. Men om vi ska klara av det, då måste vi ju se till att det är konkurrenskraftigt internationellt. Och för att vara det, då måste vi också tänka på hur är vi konkurrenskraftigt i samhället i stort. För det liksom hänger ihop. Och jag tror att det är en frågeställning som man måste förhålla sig till. För jag fattar att jag låter tråkig när jag säger så, någon streber. Men jag tror inte vi kan bila oss i form. Så det är inte så mycket för Socialdemokraternas kortare arbetstid? Då? Jag tycker det för det första är en fråga för arbetsparterna. Och det går faktiskt att hantera det mellan parterna idag. Men om man tar lika för lika så är det ju svårt att tro att vi ska vara mer konkurrenskraftiga med samma maskiner, med samma utrustning som man har i Korea. Och de jobbar dubbelt så många timmar som vi gör per år. Jag menar, om de kan Svenskar måste jobba lite mer. Nej, jag tror vi måste tänka först och främst när vi jobbar. Då ska vi inte slösa det på saker som inte vi behöver. Massa administration, massa byråkrati, massa saker. Det gäller i företag och det gäller i offentlig sektor. Du är ju ordförande i Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademins näringslivsråd och i den rollen så tog du för flera år sedan fram en rapport där du konstaterade stora brister hos företagen när det gäller cybersäkerhet och att det här påverkar konkurrenskraften. Hur är läget idag, 3 år senare? Det här är ju ett rörligt materia, för det är ju också så de som håller på med cybersäkerhet eller som gör de här attackerna, de blir bättre, de använder AI och så vidare. Och oftast attackerar de listar ut vilken den svagaste länken är. Om man tar då lite större företag så finns det ju en grå eller svart marknad där man pressas på pengar, vissa betalar utan att säga någonting och så vidare. Och om man tänker sig då, om jag är kund hos ett företag där jag förväntar mig att jag ska kunna
att få saker levererad. Om man då stänger ner det här företaget med en cyberattack. Det hände ju Land Rover nu, de stod ju still i 2 månader. Det är ju inte så där jättebra för din konkurrenskraft. Om du ska sälja ett företag och du inte är cybersäkrad, vad är det du säljer egentligen då? Så jag tror att det här måste man ta in mycket tydligare i styrningen och ägandet och i ledningen av bolagen. Men du larmade då för, jag tror det är 3 år sedan. Har det hänt något då? Ja, men jag tycker vi har gjort en hel del. Jag tror det är tillsatt dels mer och en ansvarig i regeringskansliet, cybersäkerhetscentret. Men vad vi måste få till ännu mer är att dela information, och där har vi inte riktigt kommit. För att om vi har en cyberattack, vilket vi hade då i SKF för ett antal år sedan i USA, den informationen skulle vara säkert jätteintressant att veta för andra bolag som är i Sverige och även kanske offentlig förvaltning. Vad är det som händer? Vad är det för typ? Och för att få en sån här lägesbild så tror jag att vi borde dela mer. Men det här är lite svårt. Dels att dela information med myndigheter. Ja, det är väl myndigheter. Jättekänsligt. Ja, men jag tror att någonstans, det här gör man ju i andra länder. Och när vi tittade och gjorde vår utredning där på IVA, så vi tittar väldigt mycket i andra länder. I Finland, vi var i Estland, hade också kontakt med både UK och Men hur menar du att vad blir bättre av att man delar information? Då kan man få reda på vad det är för typ av hot, vad är det för någonting som de gör för att ta sig in i systemen, vad det är för typ av aktörer. Tyvärr är det ju också så här att de här aktörerna, dels är det ju kriminella då, så är det ju främmande makter, eller så är de ihop. Därför det händer ju, vi läser ju om det dagligen. Ja, men hur kommer, för Sverige ligger ju topp när det gäller digitalisering totalt sett. Men här är vi extra dåliga? Eller? Nej, men vi har i alla fall varit det. Vi är väl på väg uppåt. Nej, det är precis som du säger. Vi är ju världsledande, kan man ju säga, per capita digitalisering. Men en av de sämre i cybersäkerhet. Och jag tror att det är både så här att det här är ju en teknisk fråga, men det är också en beteendevetenskaplig fråga. Där man liksom måste tänka in det här med säkerhet. Och det kanske bygger lite grann på, om vi går tillbaka till 2010 överhuvudtaget. När jag började på Saab, för då var det ju också att vi behövde inte något fysiskt försvar. Att vi lever i en väldigt trygg och vänlig värld. Det fanns ju tecken redan 2016 på att, jag tror jag gick ut redan då och sa att vi var ockuperade på ett eller annat sätt. För man skickar ju in trojaner och allting annat i våra system. Så att vi har väl ett uppvaknande både för företag och offentliga. Vad är din uppmaning till företag, organisationer, myndigheter? Att ta det på allvar. Det finns bolag nu som faktiskt, och vi jobbar med dem, där vi delar information så att, som inte är då konkurrenskänsligt, men att man får in och lär sig av varandra, att man jobbar med de här. Att säkerhet måste, precis som all annan säkerhet med cybersäkerhet, måste vara en del av företagsledningens ansvar. Du var inne på det alldeles nyss, du sa sammanhållningen för landet. Jag tänkte vi ska prata lite mer om det. Du är ju som sagt uppvuxen i Norrland, Örnsköldsvik, men du bor väl sedan länge i Stockholm. Ja. När du hälsar på i din gamla hemstad, känns Stockholm nära eller långt bort? Jag tror man kan säga både och. Jag tror så här att det är, och varför jag brinner för den här frågan, det är det att jag tror att, och man påverkas när man är i Stockholm, för där finns liksom all makt, även företag och så vidare. Så kanske man tar lite för givet hur det är saker och ting ute i landet. Och vi har ju inte så mycket gruvor och massa fabriker här i Stockholm. Och mycket av vår BNP och tillväxt skapas ju också utanför landet. Sen måste vi ha duktiga människor i Stockholm också. Och då gäller det också att man skapar rätt förutsättningar för de här människorna att både leva och verka. Sen är det en annan trend. När jag växte upp i Örnsköldsvik, då var att vara skogsarbetare, då gjorde man ju mycket skogsbruk för hand. All utveckling av vattenkraften var mycket människor som jobbar. Men det här har ju automatiserats så att befolkningsunderlaget minskar ju på de här mindre orterna. Som kanske traditionellt jobbar inom den här områden, vilket gör ju också att skatteunderlaget minskar ju för de här kommunerna. Det är svårt att ha då service och annat. Och all vinst vi gör på de här företagen går ju centralt. Men vad kan du göra då med dina bolag för att spridas över landet?
Ja, men alltså, vi finns ju överallt. Om man tar Stora Enso till exempel. SKF finns på många ställen. Och det är ju så, jag ska inte säga att det är svårt att rekrytera folk. För det är en liten vildfarelse, i alla fall till de lite större kommunerna. Men man tänker ju, vården är sämre. Kanske skolan är inte lika bra. Man har högre skatter. Man bör i alla fall reflektera över det. Ska det vara så? Ska man ha sämre vård? Du vill ha högre nivå på kommunernas service? Ja, eller kanske man måste hitta ett annat skatteupplägg i Sverige där man också ger möjligheter där vinsterna kanske skapas. Vi har ju sedan länge en central skattepolitik där egentligen kommunernas enda skatteintäkt är ju arbeten. Men inte där man då den vinsten som görs eller den tillverkning eller vad man nu har som vidareförädling. Och ju färre människor som behövs i de sektorerna så blir det svårare. Och jag inser man kan inte ha ett motsvarande sjukhus överallt. Men då får man lösa det på något annat sätt. Men jag tror man måste fundera över det här i alla fall. Och idag så får man alltid den här diskussionen med den kommunala utjämningsmekanismen. Då. Men den påverkar ju ändå inte den enskilde individen. Den hade varit sämre om den inte fanns. Men skattenivåerna är betydligt högre ute på landsbygden och servicen är sämre. Och vi måste i alla fall diskutera det och förhålla oss till det. För jag tror att det är en issue om vi ska kunna använda våra naturresurser som vi är väldigt beroende av i Sverige. En ort som verkligen hoppas nu på framtiden, det är ju Boden och Stegra som ju vill ju producera grönt stål. Och det ser just nu väldigt svårt ut med finansieringen. FAM har ju gått in med en del investering här. Vill ni skjuta till mer? Nu var det ju så att den rundan som skulle vara klar då i september så sa vi ja till det. Sen har det ju då kommit upp nya saker som man själv då kanske inte hade riktigt sett. Och vi får väl se hur det ser ut i övrigt. De här satsningarna generellt sett tycker vi är ganska bra. Jag tycker du menar det gröna stålet? Ja, den här omställningen. Sen gäller ju att de här gigantiska projekten måste man få i mål på rätt sätt med rätt kostnader och så vidare. Och det är uppenbart en utmaning. Sen tror jag att för bilden av Sverige så vi får inte misslyckas för ofta med sådana här stora projekt. Vi är en väldigt liten aktieägare, jag tror vi har 0,5% eller någonting sånt där. 0,75 läste jag. Kanske till och med. Ja, det är lite det är i lite. Sammanhanget. Men skulle du vilja se mer statligt stöd till Stegra? Jag tror så här att man ska fundera lite grann på det här med statligt stöd eller inte. Jag tror att en bra idé klarar sig själv. Sen kanske en viss del av omställning behövs. Jag tror att det finns en annan sak som jag tror att vi måste förhålla oss till. Det är ju att de här kommunerna, nu både Skellefteå och Boden, som går in och riskar väldigt mycket. Där tror jag staten måste ha ett helt annat ansvar när det gäller infrastruktur och allting. Jag menar, Boden har tagit väldigt stora risker. Och det finns när det gäller infrastruktur och allting. Det där måste man ha en annan diskussion. Jag tycker hellre man ska säkerställa att vi får en malmbana som fungerar. Att kommunerna inte står med Svarte Petter, för till slut är det ingen kommun som skulle vilja ha någon större etablering framöver om de här riskerna är som de är. Så hellre statligt stöd för infrastrukturen kring projektet än till själva projektet? Ja, jag tror man ska vara fundersam i alla fall hur det ska se ut i så fall och vilka garantier man ska ha. Alla våra bolag så är vi ju fullt committade till Parisavtalet. Vi tror på det här med omställning, vi tror på hållbarhet. Och sen är det precis som allting annat. Just nu så är det väl kanske inte lika aktuellt i vissa länder då. EU har ju precis svängt om bilarna, fossildrivna bilar. Men det är ändå ett stort tryck ifrån dels våra bolag men dels också våra kunder att man vill ställa om. Det finns andra drivkrafter. Det gäller liksom att vill man attrahera unga människor framförallt att jobba i dina bolag, då måste du vara hållbar och jämställd för att det ska fungera. Håkan Buske, vi ska strax runda av. Men innan vi säger hej då så måste jag hinna prata med dig lite om hästar som jag själv är väldigt intresserad av. Du har ju varit ordförande i Beridna Högvakten. Varför är det där någonting att slå vakt om? Nej, men Beridna Högvakten i sig är ju unik tycker jag. Det finns ju bara egentligen London och Sverige som har en Beridna Högvakt. Och den finansieras ju av privata medel.
hästarna ägs ju av en förening och det här gjordes ju då när man skulle avveckla hästen i försvaret på 70- och 80-talet. Så att det här är en jätteviktig del som finansieras av privata medel. Så jag får liksom rysningar varje gång jag ser Bridna högvakten gå förbi här. Men också just det att det är många som tittar. Du gillar hästar? Ja. Du har hästar? Vi har 14 hästar. 14? Min dotter håller på mer eller mindre heltid med dressyr. Och jag har en travhäst med en kompis. Min pappa, vi hade ingen egen gård. Men pappa tidigt var intresserad av hästar och travhästar. Och det vi börjar med att jag liksom har lite oro i kroppen, om jag uttrycker det på sättet, så kom jag fram till det att om jag var orolig när jag var hos hästarna, för jag fick känsla för hästar ganska tidigt, då blir de ju också väldigt oroliga. Att kunna koncentrera sin egen puls, som jag ska uttrycka det, eller för att kunna bonda med hästarna. Om du är lugn så blir de lugna. Ja, det lärde mig ganska mycket hur jag skulle hantera mig själv. Det är fascinerande, och att hur man som förhållande människa och häst, den tycker jag det är något vackert i det, tycker jag. Rider du själv? Gjorde en gång i tiden, men jag har väl listat ut att jag ska väl försöka inte ramla av och bryta nacken. Jag har väl annat för mig, men kanske någon gång. Mockar du i stallet då? Ja, det gör jag. Och kör hästskit och jobbar. Det är en bra form av träning. Håkan Buske, tusen tack för samtalet. Tack så mycket. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.